Hej! Ja, men kul att jag får komma. Välkommen in till mig. Behöver man så här många skor? Ja, men ja, brukar jag ändå säga. Har du köpt tulpaner nu för att jag kommer? Ja, självklart. De är enbart för dig. Är det sant? Men gud vad gulligt. Den där, Ebba CK. Ja, den där har Ebba och Charlotte gjort. Så att när jag kom hem från OS-sprinten, när jag var i Peking på OS. Då var den där fastklistrad på min dörr. Men vad äter du för lunch och middag och sådär? Ja, men lunch, då gillar jag att det också går ganska fort. Ja, men kommer in från träningen, vilar i sig någon snabbt mat för att du är kunna... hungrig. Ja, men rätt hungrig och rätt sugen på den här eftermiddagssnäpen som alltid kommer efter lunch. Så ofta till lunch så blir det nog ris, det är en favo, och typ kyckling. Ris och kyckling. Ja, det är nog... Det är nog min go-to lunch. Men du näpar alltså varje dag ändå? Jo, men det är, alltså, tränar jag 2 pass per dag, då... Behövs ofta, det? Ja, men oftast. Det är en lyxrutin att ha. Ja, men det är jättelyxrutin, för det är inte alla som har den möjligheten. Nej, att bara säga det, alltså, det är ska jag väl... ha 3 timmar här och chilla lite. Det är ändå väl medveten om att det är en lyxrutin. Samlar ändå... du på gossdjur? Nej, men det är ju lite maskot där som jag har fått från diverse tävlingar. De här är från VM i vintras. Ah. Och jag och Ebba delade ju rum. Ja. Så jag tror att vi hade säkert 9-10 stycken sådana här. Nu vill jag veta om dina skönhetsrutiner. Kan jag få se ditt badrum? Absolut, vi kör. Nu ska vi se. Men du duschar ganska ofta, va? Jag duschar ofta. Mm. Men jag försöker att liksom spara lite på mitt hår. Mm. Så mitt hår försöker jag att inte duscha jätteofta. Nej. Det behöver lite kärlek ofta. Hur ofta tvättar du håret? Kanske typ 2-3 gånger i veckan. Och det funkar bra liksom? Eller liksom försöker du med... Det funkar bra. Men det blir mycket torrschampo. Nu öppnar jag ditt skåp här. Kör. Det hemliga skåpet. Ja. Ah. Det var lite blandat. Det här hade vi liksom solskydd, alltså, och torrschampo. Ja. Du gillar verkligen torrschampo. Ja. Men här är det att du känner att det blir liksom slitet håret. Ja, men mitt hår blir väldigt slitet. Det är, jag har väldigt mycket blek mitt hår i väldigt många år. Och på vintern när du liksom åker skidor, när det är tävling och sådär. Jag har sett lite så här flätor och sådär. Ja, men på tävling då gillar jag att ha någon cool fläta. Och i vinter så börjar jag även köra lite glitterspray och lite glitter i håret. Ja, du sa ju att du gillar glitter. Ja, exakt. Gör du det själv? Nej, då har jag min kompis Jonna. Hoppas att hon har sett det. Så att hon är grym. Hon fixar fina tävlingar. Flätor och grejer. Ja. Men vad är din klassiska sminkning när du ska liksom till gymmet? Ja, men när jag ska till gymmet då är det nog lite mascara, lite concealer, foundation. Alltså det är egentligen bara en, alltså bara ren bas. Egentligen. Har du någon skillnad då liksom, när du liksom är privat och ska iväg på en middag eller när du ska på lunch med kompisen? Ja, exakt. Alltså, gör du något annat då? Men kanske bara lite mer av allt. Men jag har inte jättemycket. Alltså, så här, min sminkrutin kanske tar 5-10 minuter. Det är liksom... Det går fort. Ja, men det är bra. Jag kanske har lite tips och tricks jag kan lära dig också. Ja, jag längtar ändå efter lite tips faktiskt. Men ska du... Gå och träna typ, så jag kan få fixa lite grann. Det är dags för mig just Är det okej om jag kastar lite saker? Det är okej. Alltså, du har... Lägger till lite saker. Här inne har du fria händer, så det är ju bara att köra. Gud vad roligt. Så du är ut och kul. Ja, gör det. Har du hunnit med någonting? Jag är faktiskt klar. Jag passade på och gjorde den här näppen som du pratade om. Det var jätteskönt. Men skönt. Men kan jag få se badrummet eller? Gud, självklart. Mm-hmm. Kolla. Ja, det ser snyggt ut. Det är ändå en makeover, helt klart. Brukar du märka att du blir torr om läpparna? Ja. Det är liksom... Det är 100%. Alltså, det är någonting som jag måste fixa innan jag går och lägger mig varje kväll. Känn på den här. Okej. Om du tar upp lite grann så kan du ta lite på handen. Spännande konsistens ändå. Ja, så att den här doftar också. Det är lite så här körsbär. Ja, verkligen. Så den här kan du ta på kvällarna bara liksom för att ta bort fnaset och återfukta dem. När man har blont hår så blir det ofta så här väldigt mycket missfärgningar och allt möjligt. Och ibland kan man känna typ hur mycket man än tvättar håret så blir det typ inte rent. Nej, har du känt så någon gång? Ja, jo. Så då behöver man sånt här. Ja. Det blir oftast ganska torrt när man har haft det här. Så att det är bra att ha den här inpackningen efteråt, så blir det supermjukt. Då är det som att du har fått helt nytt hår. Ja, exakt. Så att den här kanske...
var fjärde tvätt. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Så att det här har du inte varje gång. Perfekt. Utan det här är verkligen, nu blir vi rensa. Och då kommer håret bli ljusare, känna sig finare. För att då kommer det inte bli de här beläggningarna i håret. Så att det här är verkligen, här kommer bli revolutionerande. Men hur ofta skulle du säga att man ska använda inpackningen från Olaplex? Ja, men också ungefär typ så här var tredje skulle jag säga. Mm. Var tredje tvätt. Mm. Jag har valt en mousse till dig. För visste du att silvershampoo kan göra håret mörkare? Jag har faktiskt hört det. Mm. Min frisör berättade till mig att jag inte ska använda det allt för ofta. Nej, det är så. Det blir kallare absolut, men det blir liksom lite mörkare. Och ibland vill man inte ha det så. Så då har vi den här lilla. Perfekt. Du kanske inte hinner gå till frisören jätteofta, nej. Och då behöver du ändå ha den här fräschheten. Har du testat sådana här mousse förut? Nej, aldrig. Gud vad kul. Ja. Den här vill jag lägga på dig. Ja. Den här kommer liksom inte skada håret, den kommer inte torka ut det, utan den kommer bara göra det lite ljusare och härligare. Nu är vi klara för idag. Ja, supertack. Hoppas det känns bra. Jätteblöt. Det är lugnt. Hejdå. Hejdå.